BFFs siste halvlek i Copa del SSK 2010. En noe sånn lik turnering. En frispark der. Lyssna på snacket. Lyssna på snacket nu. Kanske inte var något snack just där, men... Skott utanför. Ja. när målsuget blir för stort kan man rubricera det där. Aj, aj, aj. Mest förstånd om de spelar den. Skott utanför. Aj, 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 aj. Ja. Det där är mycket strålande uppfattat. Det här var bock och buga för sånt här mål. Och sparar dem till finalen. Mm. Mycket bra där. Till och med Karina vacklar till. Annars är det hon som bjuder på dem där oftast. Ja då. Det var inte dumt. Inte för att Berglund skulle släppa in den där, men... Det kunde bli ett betydligt sämre avslut i alla fall. Den är fin. Nej då, jag räknar med ett kanonskott här. Nej. Sidledsinspel och en liten upplyftning i krysset av Lina Fransson. 1-5. Domarna orkar inte bry sig om det där. Och Lina kan man väl förvänta sig skvaden som gör mål mot sina nå. Ja, nu känns det som de är på gång här igen. Ja, den var lite billig. Martina Forslund utökar sin målskörd i turneringen. Jaha. Hello. Ja, bra Verika där. Blev ett jävla dalt av Fransson. Väntade bort sig. Mm. Han var i fotbollen. Tar över handen. Oh! Går fast de där utkasten. Farligt, farligt. Ständigt övertag när Burtas tappar bollen. Och det är 7-1 också. Det börjar kännas lite som Sverige-Sverige igår, junior-VM. Men tian hinner de verkligen? Ja, det gör de. Ja, det är bra. Som man då. Rik också med. Finn Johansson borde vara ganska van vid den här behandlingen. Slappna inte av nu, försök hålla det här under tian. Även om det inte blir lätt nu. Ja, utanför. Via någon. Mm. Hon lämnade bollen dock. Skott utanför. Ja, det är vackert. Förlös avslut för att det ska kunna krönas med ett mål. Ja, en liten tå som kunde öppna upp för någonting. Ja, det är de ständiga tunnelförsöken som sällan ger frukt mot Åsa Berglund. Ja då. Men de kommer ändå med ett klapp-klapp friläge. Som aldrig kan misslyckas, verkar det som. Ja. Det var ingen avsiktlig glidtackling, måste jag ju faktiskt så snabba på att peka. Så domarna får slippa kritik någon gång. Oj!
Oj, nästan en Zlatan där. Kämpar sig ut och vräker utanför. 3,5 minut kvar, 3 mål upp till tvåsiffrigt. Känns som de ska kunna klara det här nu, men 8 lär ju komma i alla fall. Ja då, ingen respekt där inte. Skjut! Ja. Berlund med bra grepp. Så glöms försvarsspelet bort i fyllan och villan. Ganska normal satsning. Här då. Alice tar första steget lite för snabbt där. Och där kommer ännu en tunnelbombare. Eller ja, bombare var kanske överdrivet där. Linda Fransson. Rimligtvis är sista målet i matchen. Eller så kan det vara junior-VM-klass även på Sonano som kan göra 3 mål sista 45 sekunderna. Bra. Strålande boll! Och så sen gummibenet som kom fram där. Fjongar den långt över. Flängigt. Det gör de bra. Oj! Hon är nära där igen. Men hon är ju fruktansvärt tät när de får skottet centralt. Berglund, måste man säga. Måste nästan knorra dem runt. Eller skott i sidled. Eller ja, sidledspassning och skott. Damfinalen i Copa de SSK 2010 är slut. Och den vinns av Sonona SK med 8-1. Förvånande att BFF gick till final med tanke på skärseld som vi fick genomlida i gruppspelet. Nummer 16 i Sonona, Matilda Forslund. Och alldeles strax också turneringens damspelare. Men först ska vi låta spelarna tacka varandra. Jag tycker det är otroligt roligt att Burtes och säkert turneringens yngsta spelare fick göra mål på målvakten som skulle kunna vara hennes mormor. Ja, förlåt oss, där var jag kanske lite elak till och med. Men att Burtes ska göra mål på Sonono i finalen förlåter de 8 baklängesmålen. Kunde lika gärna tagit nummer 11 i samma lag. Ja, Burtes FF silvermedaljörer i Sonoma-cupen 2010. I'll be damned. Och nu har alldeles förvånats. Jag säger Roland från Edda Hallen efter damfinalen.